Det är bara pumpar i kroppen. Jag är lite darrig. Släpper den där bollen väl. Men varför gör jag det här? För att det är så otroligt roligt. Det smäller! Hur går man egentligen från fotbollsproffs till fiskeproffs? Kan gäddfiskelegenden Lars Öhman åka skateboard? Och hur reagerar min fru när jag lanserar idén om 250 fiskedagar i år? Vänta, jag ska höra. Nej, de sa nej. Det här är bara en bråkdel av vad ni kommer få se i den här serien. Det känns inget bra här nu faktiskt. Jag ska ta reda på hur bra jag kan bli på att fiska gädda. Följ med på mitt äventyr och min resa dit. Där jävlar! Programmet presenteras i samarbete med Westin Fishing, Atlantica båtförsäkringar, Mojo Boats, Mercury Marine Sverige, Latitude 65 och Revolution Race. Ni där hemma, ni kan aldrig gissa vad jag har backat in min båt någonstans. Jag är hemma hos Lars Öhman. Ni som är initierade, ni vet prick vem det är. Det är alltså en man som har fångat så ohyggligt mycket stor gädda. Det är en ära att få vara här och träffa den mannen. Framförallt ska det bli otroligt kul att få åka ut och fiska med honom. Min tanke är ju att jag ska få reda på exakt var han har fångat sina gäddor. Det kanske han inte kommer att avslöja. Men häng med så ska vi se om vi kan få ur det honom. Lars? Eller vill du kallas Lasse? Jag vet inte. Ja, tjena, hej. Tjena. Herregud, Välkommen. vilket ställe. Oj, oj, oj. Här trivs man. Här trivs du. Ja, det vill jag påstå. Och här trivs man när man kommer in, känner jag direkt. Gisses, vilket ställe. Ja, här är det The Crazy Scientist. Dra åt skogen. Har du koll här inne alltså? Nästan inte alls. Är du en kaosperson? Nej, fan. Det är organiserat kaos. Det ser ju jävligt osorterat ut, men jag har hyfsat Du har koll här alltså? Ja, men det har jag. Så du kan inte norpa någonting. Alltså jag har ju hört om din... Nej, det kan inte det. Nej, men jag har hört om den här lilla källan ju. Men det var fan vad fint. Vilken känsla. Ja, välkommen. Varenda bete har du fiskat med? I princip. Ja, ta med 17 vill jag påstå det. Ja, men när man kommer in här, så jag har en fråga direkt. Ja. Har du några andra intressen förutom fiske? Nej, egentligen inte. Nej. Nej. Det har jag fan inte. Har du varit intresserad av någonting någon gång förutom fiske? Jo, men alltså man har ju åkt skateboard och snowboard och sådana där Har du åkt bräda? Ja. Ja, det gjorde jag med. När man var ung och lovande. Ja. Ja, även fotboll. Pumpade du Millencolin då med eller? Ja, faktiskt. Ja. Faktiskt. Penguins and Polar Bears körde jag absolut mest. Det är ju för fan tidigt 90, eller när är det? Mitten på 90? Jag kan inte säga när det är, men jag var ju ganska liten. Liksom. Vi gjorde Hur så här, gammal är du? Jag är född 88, så jag är 33 i år va? Eller 34 fan, jag är ju en gubbunge. Alltså, verkligen. Jag är 43. Ja, men jag kommer ihåg när vi åkte skateboard, den nivån vi var på, det var liksom, vi la en bräda, sprayade hårspray på den och så tände man eld på det. Och så skulle man då hoppa över det och få någon cool bild. Ah, okej. Ja. Ja. Så det var ju, jag vågade aldrig ge mig ut i ramperna och sådär. Så om du har en bräda hemma så kan vi ju se vad jag kan sen. Ja, ramla och slå oss. Men vi kanske vänder på det här och jag kanske byter och vi kanske gör en skatefilm om detta istället. Är det ditt livs första gädda? Mm. Herregud vad coolt. Vad skön stil där med. Bekväma byxor. Ja, det är viktigt. Känner du dig onormal ibland? Ja, men fan. Det gör jag. Ja. Det är mycket diagnoser under fiskeparasollet. Ja, men det känns som det och det tycker jag är spännande. Men känner du att du liksom har... För jag antar att du har lagt ganska mycket tid på att fiska. Ja, men det är hela livet. Man är ju lite lätt efterbliven, förmodligen. Det jag slås av är att så här, det är den här... Varje gång kan det hända. Ja. Alltså varje gång kan det hända när man åker iväg. Den här känslan varje gång man är på väg ut för att fiska. Ja, den är ju samma och nästan värre ju längre det går tycker jag. Ja.
Jag tycker det har någonting som många andra intressen inte har. Många är nog så här lyckligt ovetande om liksom, hur det är att leva ett sånt här liv. Alltså med de här ständiga förväntningarna och varje årstid liksom. Våren, det är skönt med våren tycker alla, men vad fan, det är ju magiskt. Det är ju en helig tid och så sommaren har ju sin grej och så hösten och så kommer... Vet, man ser till och med fram emot den här sista liksom, innan det blir vinter. Såhär, när det är mörkt och jävligt och alla tycker blir lite deppiga. Såhär, då är man ju taggad som fan som fiskare. Ja, herregud. Jag vill även påstå att alla tycker att det är kul. Liksom, såhär, om de får följa med ut. Så... Ja, men får man ett spö i handen så är det ju spännande. Ja, men det är en kul grej ju. Precis som, inte vet jag, skogspromenad. Det är ju mysigt också. Men de flesta tycker kanske att det är nog. Alltså, det räcker med bara ett snabbt. Liksom. De kanske inte vill frysa. Nej, precis. Det kittlar i någon nerv. Liksom, neandertalaren. Någon urperson. Ja. Det är ju så. Ja. Vi är ju liksom mätta innekatter som är ute och jagar mat liksom, egentligen. Ja, och så retar man det lite med att vara ute och fiska. Ja, men det är allvar. Det är ju det är lite så här psykologi på något vänster. Ja, och så tänder man den där elden och då bara känner man direkt också så här, den vill man bara vara vid. Ja, helt sant. Ja, men jag mår verkligen så himla. Jag är så glad att jag har hittat det här intresset. Och det är så häftigt för mig att komma här och träffa dig och lyssna på hur du tänker kring fiske och sådär. Liksom, man kan ju gå ner och sätta sig så här liksom, och bara lyssna på om det är någon som börjar vibrera här. Om det är någon som är sugen. Det är så? Ja. Om det är någon som vill lägga straffen liksom. Du är en komplett dåre, va? Ja. Jag älskar det. Ja, men jag fattar ju att några beten här, speciellt de som är inramade, de känns som lite speciella. Ja, men precis. De där har ju liksom en story to tell. Och det är ju... Kan du välja ut något av dem? Eller jag får välja. Jag väljer... Den tar vi. Den Nils Mastern där. Det var ju första 10. Din första 10 kilo? Ja, första 10 kilo. Så. Vad coolt. Och då snackar vi år... 98, 97 där någonstans. Kommer du ihåg känslan? Ja, absolut. Ja. Jag kommer ihåg till och med att jag hade missat att trätt en ring på spöt. Så att när det liksom bockade i där så var det så här, var det lite pilbåge. Ja, det minns jag. Så här. Alltså. Det måste ju vara... Sitter du här någon gång när du pillar och pular och bara så tittar du upp och så bara, fan det där betet. Ja, absolut. Ja. De ropar ju på en ibland. Liksom... Är det så du väljer vilka beten du ska använda? Det är liksom till viss del faktiskt. Och grejen är att han som jag fiskar med då, Andreas heter han, guldvaskaren. Han fick alltid mest gäddor och stora jävlar. Han vevade så jävla fort. Är det därför han heter guldvaskaren? För han slutade fiska och började vaska guld istället. Du sa eller vad var han? Men i alla fall, han vevade så jävla fort. Och jag tror att jag kommer på det så här i efterhand att han var nog lite rädd om sina beten så här, så att han ville ha in dem snabbt. Ja. Men, han vill inte bli av med dem. Men jag minns att jag liksom, han fick någon gädda så här och han vevade så jävla fort och det är jävla märkligt det. Så jag började också veva jävligt fort med det där. Det var ju spinnfiske liksom. Så kom den där. Så snabbt och så bara bonk. Jag har fan till och med för mig att han, när det var pilbåge där, när linan genade, jag har för mig att han så här, bom, bom, dong. Ja. Skulle tagit en pinne och dratt iväg så här, fjong. Ja. Jag har hört att du har fångat en jävla massa gäddor över 10 kilo. Har du koll på hur många? Ja, det är 189. 189. Ja. Men det jag har 0. Ja, men det är liksom... Ja, men jag har ju inte skjutit någon jävla mål i krysset heller. Fast det kanske inte du heller. Knappt jag heller alltså. Okej, ja. Nej, men det är sant. Jag har inte lagt kanske lika mycket tid på det. Hur många dagar fiskar du per år typ i snitt? Nu är det mindre. Jag följer de här fiskedagböckerna. Just det, det var det tänkte jag fråga. För det har jag hört också att du har lite dagböcker på grejer. Nu är det mycket, mycket mindre. Men när det var som mest så här så... Ja, jag har faktiskt aldrig kollat, men... Det är ju noteringar. Snackar vi över 300 dagar per år? Nej, eller är det? Nej, det är det inte. Det är ju vinter också. Så det, och då du isfiskar liksom inte? Det är Jo, det gör jag också. Men vad fan, någon måtta för det var. 365 dagar. Ja, jag vet 250? Inte. Ja, mer. Men det kan hända att vi bluffar lite då. Men det var jävligt mycket i alla fall under många år. Ja.
Men grejen är, jag hade ju aldrig någonsin kunnat tänka mig att det skulle bli så här. Jag menar, alltså är du med? Ja. Nu sitter du... Vad fan är det här för konstig jävla situation egentligen? Hur hamnar vi här? Ja, men man har ju bara hållit på där liksom. Och så har det blivit så jävla stort liksom. Det är så häftigt. Ja. Men det är det ju inte. Ja. Jo. Nej, det är kul och Ja, men naturen det är också, och allt. Men det är inte... Jo, det kanske är lite det häftigt. är otroligt häftigt. Och de här adrenalinpåslagen och liksom allt det här. Det finns ju mycket i det som är häftigt. Men jag minns att så tänkte jag när jag stod på line-upen för EM 2016. När jag stod där i den line-upen, då kom jag ihåg att jag tänkte, hur fan hamnar jag här alltså? Ja, det kan jag tänka mig. Och jag bara så här, nu måste du skaka bort det här. Du kan inte börja tänka på det här nu liksom. Men det är en sån tydlig känsla, det kommer jag ihåg också. Hur fan blev det här så här? Bort. Jätteunikt måste det ju ändå vara i det där sammanhanget också. Att man vantrivs. Ja, på många sätt har man väl varit en liten alien i den världen. Ja. Så är det ju. Det tycker jag är skitkul att höra faktiskt. Men det finns det väl i alla också. Jag vet inte, känner du dig som en alien i fiskevärlden? Ja, men vet du vad? Ibland när man... Ja, men alltså så här, våren är ju så himla kort. Hösten är jättekort. Då tar jag alla tillfällen jag får åka iväg. Och ibland, man vill ju så himla mycket så här, och det tar ett tag innan man kommer... Ibland kan man ju komma rätt direkt så att man får lite medvind. Stolpe in. Ja. Men ibland så hamnar man vill så jävla mycket liksom, och så kommer man fel och rätt vad det är så det känns liksom som att... Jag har känt så här, jag har ju några så här sportkompisar som jag drog den där metaforen liksom, att det känns typ som att jag har klubba och skridskor och jag är med liksom i VM-finalen i hockey så här, bara för att jag råkar ha klubba och skridskor. Så jag vet egentligen inte vart jag ska vara jag vet inte riktigt så här, det tar ett tag innan man kommer in i det. Det är någon så här konstig stress som kan uppstå där när man vill så jävla mycket den där korta tiden. Och det är så jävla förlösande när det kommer. För det gör det ju som regel tids nog. Har man tiden liksom, så kommer man ju underfund med hur man ska gå tillväga. Men just det där, när det blir en sån här period när man känner att fan också, jag skulle ha åkt dit istället. Eller dit, eller dit, eller dit. Då har jag tänkt liksom att fan, det är alldeles som att man... Bara för att jag har spöt och båten, det är därför jag är ute. Man börjar nästan tvivla på sig själv. Jag fattar det alltså det. Men då kanske man har hållit på för länge, jag vet inte. Tror du kommer att hålla på så här hela livet ut? Jag måste säga ja. Ja, men det skulle vara intressant att höra en sån som dig som liksom har fiskat så mycket och så många olika beten. Och så här. Finns det ett bete du hade tagit med dig om du bara fick ta med ett till en gäddö? Du bor på en ö här och det är gäddvatten runt omkring här. Ja, men det måste vara jättemångsidigt bete i sådana fall. Ja. Det måste ju vara någon... I och för sig, ett gummibete är ju går ju att fiska ytligt och djupt och allt möjligt. Så någon typ av gummituta av något slag. Ja. Tjädertis. Det är det alltså. Många återkommer till det där tycker jag. Ja, men jag var inte riktigt beredd på... Nej. Det är ungefär som om du fick bara ett pålägg i resten av livet. Leverpastej. Är det så? Ja. Det är kattmat. Nej, det är gott. Det är faktiskt jävligt gott. Jag hade en leverpastej-tid bara för några veckor sedan. Ja. Med smörgåsgurka på. Kör du sån du skär eller? Ja. Jag åt det kanske... Ja, första... Ja, men säg från att jag var 6 kanske till att jag var... Alltså 10 år, 16. Varje morgon. Då ska jag säga det till dig sen när ni åker så här. Då ska jag säga tack och hej leverpastej till dig. Ska jag. Ja, men det är så otroligt kul att lyssna på de här historierna om de här betena. Den här zebran här som är här. Emo. Heter färgen. Emo, okej. Okay. Vad handlar den om? Ja, men det är en av de första platepissarna som jag någonsin har ägt. Och den gav ju en jättefin 14 kilos. På spinnfiske då eller? Ja, på spinnfiske. Och det är lite kul för jag fiskade från morgon till kväll. Jag fiskade förmiddagen med en kille som heter Rickard. Och eftermiddagen med Steven, alltså hockeyspelaren. Som jag nämnde förut. Ja. Och han körde, det var ju så här lite, ja men det var ju kallvatten och förleksgäddor sådär. Och det var ju det här peta hem den där långsamt liksom. Vi hade bra fiske på platypus. Och Steven, han hade ju
en sträng på sin gitarr och det var ju relax-giggar liksom. Och det var inte så jävla noga med hur de var viktade och så vidare. Så han stod ju och fiskade med en, som jag tyckte var alldeles för tung skalle. Sa du det till honom? Ja, jag sa det. Jag bara, men hallå, så där kan du inte göra. Det sket han i? Det sket han i. Och det gjorde även gäddan som han fick. För han fick en på, jag fan den vägde 10,6 fick han. Och då var det precis så här så att det började bara, men vi kanske ska ge oss. Då får han den där fisken. Inte långt efter att jag hade dissat hans valarbete. Då fick vi ju nytt... Så du kan egentligen ingenting om gäddfiske? Nej, men det där är ju liksom en viktig... Ja, precis, verkligen. Ja. Men så då fick vi liksom lite nytändning. Mycket nytändning. Och bytte ny ankring och grejer. Och så fiskade upp på. Och det kändes så jävla hett helt plötsligt. Och då kom ju den där på 14,1 på den där. Boom. Som var... Men blir du tänd av sånt att du har fel? Ja, absolut. Alltså när du får säga det där funkar inte, så bara bam får han en stor och så bara vad händer i din hjärna då? Nej, men det är ju så jävla viktigt att man har fel. Ja, men precis. Ja. Och nej, men det där är faktiskt ett kul minne liksom. Han hade lite för högt tempo så här enligt mig då. Ja, just det. Ja. Men vadå? Det är så bra när någon öppnar ens huvud lite. Ja. Fan, det är så kan man också göra och det funkar. Det var ju även, men den fisken jag fick på den tog ju på det fisket. Precis, Men det var ju tack vare honom att vi fick nytändningen där. Det är spännande det där. Ohyggligt mycket teorier kring fiske. Och... mycket efterhandskonstruktioner och grejer också. Det känns som det. De där knyckarna liksom som de här stora gäddorna ger. Bara det där pum, och så när det är stumt, det känns som flera sekunder. Och sen kommer de här långa slagen liksom. Är det du liksom... Ja. Är det din... Fan, jag ryser till nästan när vi pratar om det. Jag vet precis... det bara gungar till i knäna liksom. Nu. Min puls börjar öka nu för jag bara ser det framför mig att det händer imorgon. Man blir ju så här lite... Man vill ju så himla mycket och så är det en gädda på... Det är ju jättefina gäddor, 7-8 kilo. Liksom så... den där är fin. Nej, den var inte så stor som jag trodde. Men när de kommer de här... De man väntar på. Alltså man tar fan inte miste på dem. Ja, det är så. Ja. Det är allvar då alltså. Ja. Men alltså, du vet ju någonting som andra inte vet. Det är ju inte många som har så många gäddor över 10 kilo som du har. Vad gör du? Ja, jag fattar att du kanske inte vill avslöja allt det, men, men något typ av tips eller tänk. Jag försöker ju bli duktig här. Fan, varför kan du inte hjälpa mig lite för? Tid. Tid. Det är tid liksom. Det är det bästa draget. Ja. Och det kan man ju kanske inte köpa, eller på säga, men nej, 10 000 timmar är ju den där, alltså det är ju liksom, det räcker ju inte långt i den här världen. Nej, men det är tid, absolut. Att Lars är en alien i fiskevärlden, det råder det inget tvivel om. Jag fascineras av hans lugn, hans driv och hur ödmjuk han är. Jag börjar ju förstå nu att det inte finns några genvägar till de stora gäddorna. Det är dagböcker. Oj, det här är nationalencyklopedi. Nej, jag ska inte... Och dra åt... Det här är 95. Det här är 95, alltså... Vad fan jag skriver här? 2 gäddor på cirka 1,5 kilo på Rapala Magnum och Magnum Pike. Hur känner du kring de här? Är det väldigt privat? Det är pinsamt. Nej, men är det... Ja, fan, det är jätteprivat där. Men varför tycker du det är pinsamt? Jag tycker det är... Ja, men det finns ju skit vill jag i. Det finns ju ett otroligt värde i det här för dig. Ja, men det är så här konstig grej faktiskt. Det är helt fantastiskt ju. Sätter du någon gång och läser i dem? Faktiskt. Ja. Känner du att du skulle ju kolla upp så här månfaser och grejer. Ja, just det. Ja, De finns ju liksom noterade på de här bladarna. Ja. Men det vart... Jag vet inte, jag måste nog sitta i fängelse eller någonting om jag ska... Ja, jo. Men alltså, känner du att det gör dig klokare och bättre i ditt fiske? De här, att du har skrivit de här? Det vet jag väl inte egentligen. Men det är ju därför lite kanske man håller koll på de här... Du vet, du frågar ju så här antal. Det är ju lite därför säkert. Ja, för det är ju någonstans... Alltså, hade du läst igenom de här så hade du kunnat måla upp en rätt tydlig bild av ditt fiskeliv. Ja, men det är ju mitt fiske liksom. Ja, precis. Så jag har ju bara gjort... Det är ju mitt facit liksom, så som jag har gjort. Och det går ju att göra annorlunda, alltså verkligen.
Jag har ju gjort jättemycket konstigt. Liksom. Som man har fastnat på ställen så här, som verkligen lever på gamla meriter och så vidare. Liksom, och jättemycket tid har man lagt och så vidare. Men jag var ju jätteglad och det var jättespännande och jättekul. Men när man tittar i dem så här bara, jävlar fan vad vi nötte på där liksom. Ja. Men blir du glad när du ser dem? Jag blir glad att ni blir glad. Alltså jag tycker det är så otroligt imponerande och häftigt och viktigt. Och, alltså det är så mycket i det där som jag tycker... Nej, jag ska inte titta. Men kan du ge ett exempel på typ vad du skriver efter en dag? Det är jävligt kortfattat med tanke på att, för jag kommer ihåg ändå. När jag läser liksom så... Vissa grejer är så här lite... Ja, men har man noterat lite så här viktiga detaljer och grejer. Men ofta så är det ju bara väder och vind och liksom hur det har gått. För alla inblandade. Så, men nog om det. Hur känns det att släppa sargen och släppa in någon här? Ja, men det känns helt okej, för jag är gammal, vet du. Känner du någonstans att du vill liksom föra arvet vidare? Och ser du någon i det här rummet som kanske kan ta över? Jag tycker att det är lite så här hemskt med genvägar. Den fina resan är ju lång. Liksom. Ja, men jag hade inte velat haft någon... Tänk om jag skakar liv i någon tidsmaskin. Liksom, åker tillbaka till sig själv och bara... Psst, det är jag från framtiden. Så här, gör så här. Åk dit och bara skit i allt det där. Kan du lova att det inte har hänt? Nej, men det vill man ju inte. Ja, nej, jag förstår. Nej. Alltså det charmen med det är ju att bygga sin egen resa och liksom... Att för mig få träffa en person som dig som kan ge mig en bild av hur man kan fiska. Och sen träffar jag någon annan person som säger så och sen så och så. Så lägger man ihop sin egen lilla så här, fan, ja men det tror jag mycket på, det tror jag mycket på. Så testar man det där. Ja, och så. Det är ju absolut. Och jag tror ju att de här grabbarna som filmar, liksom, de har ju sett hur mycket som helst. Ja. Men det jag skulle vilja se nu, det är ju betet med stort B. Största gäddan. Ja, men det är ju uppe. Ja. Kan man få se det där? Ja. Eller är det för privat? Nej, eller men vad fan. Det får vi se det. Ja, absolut. Sånt är ändå spännande ju. Då har vi, är det översta eller är det nästa översta? Det är den översta. Det är den översta? Ja, så är det. Hur mår du när du ser på den? Ja, men det är lite fint ändå. Det är något. Jag brukar stå här och borsta tänderna, så kan jag minnas. Det är faktiskt lite perverst. Ja, men det är det. Men det är också det man gillar med att ha det framme sådär. Att man kan verkligen njuta av det i efterhand också. Inte bara just då. Det är så här stor grej i ens fiskeliv. De där betarna, milstolpe liksom. ju. Ja. Och det hade man ingen aning om när man riggar på den där. Liksom, att den ska hamna på väggen. Så. Hur stor var den gäddan? Den översta där var 1676. Alltså 16,7. Det är en klump. Ja, det var faktiskt... Var du själv? Ja. Ja, fan jag blir lite... shit. Det är ändå någon typ av så här, fiskehistoria i Sverige. Ja, men alla de där betarna där är ju så här... Liksom, de har ju en liten... Ja, de är lite viktiga där. De tycker jag är lite kul att minnas. Ja, jag tycker det är otroligt. Alltså... Men den hovar ju fast. I hoven. Det var ju innan Strongman. Kryckan. Ute där liksom. Och höll på att tappa den. Ja, jag hovar ju fast den liksom. Så höll jag ju på där grejer. Så det är så här trauma. Det vill jag liksom inte ens tänka på. Nej, det var så jävla dumt. Fy fan vad illa. Ja, men det har varit otroligt kul att få se ditt närmsta, liksom, din källare. Men nu känner jag mig bara så här, vi måste få fiska lite också. Fan, vi måste iväg. Jag känner sova. Uppe med tuppen. Och sen, det är tidigt vi ska upp, eller? Ja. Och så åker vi en jävla bit. Ja, det ska vi göra. Det kommer att bli kul. Men jag uppskattar att åka bil. Men lite sömn, är det viktigt eller? Sova? Sömn är viktigt, ja. Jag tror fan det var en del av varför jag höll på att gå pipsvängarna. För att, du vet. Jag sov dåligt innan och så här, Ja, men lite så här lång dag och dåligt med energi. Fattar man dåliga beslut. Vet du vad? Skicka ut hoven i... Ja, men då är det ju absolut dags att gå och lägga sig nu. För det här funkar inte. Alltså, om sömn är så viktigt, då måste vi sova. Nej, fan det knoppar vi. Imorgon då jäklar.
Fattar ni där hemma att jag står här liksom med Gädd-Sveriges LeBron James? Jag är på LeBron James bakgård liksom, och han står där och lär mig små knep hur man dunkar, hur man sätter en trea liksom. Och det är på den nivån vi snackar nu. Förstår ni det eller? Ja, vi får se hur det går. Fy fan alltså. Nu hivar vi ut de här jävlarna. Då är vi Solfjärde hitåt ungefär eller? Första kastet. Och nu ska den ner långt ner då. Vi är djupt här ju. Ja. Nu ska jag kolla exakt hur du gör alltså. Den får ju trilla ner en bit. Ja. Kanske inte mer än sådär. Okej, min är ju mycket längre ner än in nu då ju. Ja! Det är sjukt att man har ändå det i huvudet att det kanske är så. Att han är så bra så han får fisk direkt. Nej du, det var dåligt då. Fan, du vevar så himla mjukt och... Fan, det känns hett. Nu känns det hett. Gör det? Ja, det gör det. Det känns hett. Vad är det som är hett då? Bara känsla. Ja! Fan alltså. Jag blir tokig. Jag klarar inte av det där alltså. Jag klarar inte sånt där alltså. Jag är sjukt lättskrämd. Du ska fråga min fru alltså. Hon skrämmer ju livet ur mig i princip varje dag. Fast jag inte... Bara att hon går in i ett rum och kommer in i ett rum så blir jag livrädd ju. Fan, det är inte bra. Nej. Vet, jag fick en för några år sedan på så här förläggsfiske så precis blivit mörkt liksom. På 129. 14,4. Som liksom bara, men du, den här är så jävla stor. Och så tänker man liksom att man har som en bild så här att jag förväntar mig en stor. Och så liksom när den kommer så här, men shit, den är ju större liksom. Den är större än vad jag hade trott. Så jävla mäktig minne. Liksom just det där lite pannlampor, det kommer liksom, det bara lyser om den där jäveln. Det är så jävla väsen. Fy fan. Det skulle vara jävligt häftigt att se. Jag tänk, när det är så där döhett liksom och det känns så jävla, du vet. Och så kommer det där huggen i jävla byrålådan bara ta. Jag skulle vilja se pupillen. Alltså en zoom på... Ja, liksom på hur det bara... Och sen även en sån här, du vet så här, liksom vad som händer i hjärnan. Kan du ligga liksom close-up här nu? Ja, men bara... Jag tänker med pupillen bara... Och så sen, du vet, det här elektroderna bara genom ryggen liksom... Och så sen hur det, adrenalinet liksom, allting. Det är ju så här... Jag ser hur det bara skickar ut hela i hela kroppen. bara. Och så sen den här nervositeten liksom som... Går inte att förtränga. Det är liksom så här... Andningen och bara... fan liksom. Man börjar liksom... herregud. Man börjar med den här som en jävla DJ. Jag vill se Lars på en stor fisk. Hur hela hans kropp kommer att reagera. Lös det nu då. Jaha. Lös det. Jag har ju hovat bort typ en 14 kilo en gång. Alltså jag stod liksom och... Jag stod och tittade i hoven. Så här, och lyfte liksom. Den är inte här liksom. Jag fick den inte. Det var en jättefin fisk alltså. Jag var så jävla ledsen. Fy fan. Och det var ju bara mitt eget fel. Så här, helt odramatiskt fan egentligen. Vad ledsen jag hade blivit. Tänk om jag skulle göra det nu. Ja, det är så här helt uppenbart att det är verkligen en superfirre. Du vet, tänk om Lars får en stor jävla gädda här nu och jag ska hova den och jag petar bort den liksom. Det är sånt som kommer... Jag är så övertygad om att det kommer hända mig. Är du beredd? Så. Ja. Fan, jag visste att det skulle komma och ändå blev jag... Det är helt sjukt. Vad gjorde du där? Vad fan? Jag var på då igen. Ja.
Helvete alltså. Nu vet jag att det kommer. Nu behöver jag inte dra ett mothugg. Okej. Vifta lite åt sidan där. Helvete. Ja. Det där är så här level 2. Stöten, ja, den går att läsa. Men du vet när det börjar bli sådär då. Fan, Ding, det här, vad fan, det kom här igen. är det enda viktiga jag kommer ta med mig. Fiska för länge för att gå på den där jävla... Men den där är fan, den är... Man måste göra det rätt tillfälle med. Ja. Alltså linan måste väl vara strikt va? Ja, Ja. det känns så här jobbigt ju. Svårt, Jag tycker ja. det känns helt okej att inte få någonting nu. Ja. Det känns helt okej. Men på en tävling är det nog jävligt jobbigt kan jag tänka mig. Eller? Ja, för man går ju ändå in med en vinnarskalle i det. Annars är det ingen idé att vara med ju. Så det är klart man blir besviken om man inte får någon fisk då. Men idag känner jag vill bara lyssna på vad du säger under en dag. Det är många bra saker, men det kommer ju mycket skit ur din mun med. Ja, Gör det tror jag inte citerar mig själv. Kolla här, vet du. Ta av den. Jag säger det. Det är... vilket jävla hugg jag hade. Jävlar i helvete. Det var på riktigt. Alltså. Var det? Ja. 100. Shit. Men du är här nere med ditt spön när du står. Ska jag vara här uppe eller? Ja. Vad händer här uppe? Det känner mig som en basist. Ja, men du har ju bättre... Eller i och för sig, du har ju så jävla långa armar så... Ja, men alltså jag behöver vara här för att liksom... Jag är så in i helvete lång jag. Där jävlar var det på. Fan! Jävlar! Han kommer tillbaks. Kolla. Vad rinner i munnen på mig? Kolla. Fan, vad händer, mannen? Det var satan Vem är alltså. här nu då, om han är där och... Det blir inte många hugg per dag på ett sånt här ställe om man ska tolka Lars. Men vad gör det egentligen när man får stå i en båt utan mobiltäckning och bara prata om livet? Jag känner Lars genuina kärlek till fisket. Han är inte någon tävlingsfiskare eller prestigejagare, utan det känns som att han fiskar bara för sitt egna behov. Vilket jag verkligen kan se upp till. Lämna honom. Lyssna på om det är någon som börjar vibrera här. Om det är någon som är sugen. Ja. Om det är någon som vill lägga straffen liksom. Där! Har vi det? Ja. Nu du. Är det vev? Men den är inte stor. Nej. Nu du. Nu! Ska jag inte ändå... Eller? Nej. Men det är ändå fisk. Jag blir så himla glad. Det är nu det smäller. Jag måste fiska ju. Ja, de kan ju hoppa upp i knä på en i en sån här båt. Hörru. Det är nästan lite läskigt. Du vet. Ja, du gillar lite högre reling. Ja, men vad fan, lite så här säkerhetsmarginal. Fint att se lite fisk ändå. Hur glad blir du över en sån där? Ja, men det var ju jättekul att den nappade. Ja. Det spelar ingen roll vad det är för fisk. Ja, men när det är trögt liksom, då vet du, knäpper till. Ja. Det kommer ju en liten sån där endorfin. Ja. Tänk att de här kan bli så jävla stor alltså. Ja, vad snyggt det är alltså. Det är så snyggt när de simmar iväg så. Mm. Nu lägger jag den här. Så. Mm. Ja, den lär väl behöva användas strax här igen. Ja. Jävlar vad vi driver fort alltså. Ja, men nu har jag ju ankra. Ja, du har gjort det. Ja. Men du, alltså, jag vill ju veta hur det gick till. Jaha, 1676 där. Oviktad. Tjädtis. Dum, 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 dum.
Dum, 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 dum. Nej. Sen var det där med hoven. Fattar du fighten då när jag så jävla loj bara. Det var ju så jävla galen kondis på den. Jävla stubbe var det. Kämpade därefter. Hur lång var den? 120. Jävlar vilken tjockis. Det var... Då blir man så himla... Nu har man inte sett många gäddor i den där kalibern. Det är ju en. Och liksom när den ligger på mattan så här alltså... Då ser den ju mindre ut för den är så jävla stabbig liksom. Och så kommer jag ihåg... Det är en sån mätdekal liksom på mattan. Så att jag ser ju att den... Bara shit, vad fan. Jag kommer ihåg att jag tänkte så här, om den här är över 115 liksom, då är den ju hur tung som helst. Och så ser jag så här att den är ju, det går ju liksom, även om det är en sån där dekal så där, det blir ju jävligt knuggligt. Men jag ser att den är ju för fan lång. Eller? Och så lägger du vet, handen på skallen. Skallen ser ingen stor ut för kroppen är ju så jävla bulkig liksom. Men när jag lägger handen på och får liksom ett järlgrepp på det här liksom, bara, fan, den är ju... Det är en 120 centimeters fisk. Med stadig skalle liksom. Och så är den som en jävla tonfisk i kroppen så här. Fan, det var mäktigt. Mycket mäktigt. Det hade ju varit så jävla intressant att se hur fan den har liksom. Vad fan har den haft för jävla livsfilosofi? Hur har den kunnat bli så där liksom? Vad tror du den gör nu? Det hade ju varit kul om den fanns kvar såklart. Det är ju ett gäng år sedan. Ja, men fan var det värt. länge sedan eller? Ja, men det där var ju, jag tror det var 2017 eller något sånt där. 2016 eller 2017. Ja. Den kan ju absolut leva, men det är ju tveksamt om den... Jag menar, den var ju förmodligen som tyngst då. Ja. Det är ändå så här spännande. Eller, alltså, om min jigg hade varit liksom en betesfisk, då hade den ju petat i sig 3 hektar till. Så här. Då hade det varit en 17 panners liksom, på 120 centimeter. Vilket är helt orimligt. Tycker jag då. Det är... Ja. Fan vad sjukt. Det är så här det är alltså att vara Erik. Ja, men så har jag det med de flesta människor. Då fattar jag att du håller spöt här alltså. Ja, eller hur? Tankarna går runt i ring och jag fattar ingenting. Nej, men det kommer. Även, alltså liksom, till slut så gör det ju det. Ja. Men det behöver inte vara idag. Nej. Och där hade jag... Johan. Där hade jag med! Nej, men... Kom igen nu, boys. Driver ni med mig nu? Nej, det är så jävla hett nu. Jag kastar åt andra hållet. Var den på din och sen min eller? Nej, det är ju stereo. Alltså de är ju för fan, det var ju 2 obehagliga tvillingar. Tror du inte? Nej. Det gäller ju att förvalta de här chanserna också. Inte hålla på att missa mål och ribba ut och stolpe ut och stolpe ribba ut och missa mål och Ja, det är mitt liv alltså. upp på läktaren och...
Komsi. Där jävlar! Där jävlar! Oj. Det bara slirar, hörru. Det bara slirar. Det händer inget när du vevar. Nej. Där jävlar small det alltså. Ser du jag står blickstilla? Det är en liten Är det det? gädda Nej, som sitter i stjärten. Jag blir tokig alltså. Alltså jag blir tokig. Garre. Jag blir tokig! Hur fan är det möjligt? Kolla här vet ni. Tryck på knappen där, släpp ut lite lina. Det hade varit för bra för att vara sant. Vet, nu ska vi fan vara glada att den inte var stor alltså. Ja men vad i helvete alltså. High five. Ja nej. Jag inte fan alltså. Det här har man stått och bara hivat spete hela dagen. Ja, det där var ju fan som en spark på pungen det där alltså. Ja. Jag är redo nu för mitt livs kärlek känner jag. Är du redo nu? Ja, jag tror det. Ja. Ja. Nu fan ska det gå till. Hur har det varit? Har du haft liksom 3 år, 3 års... 2 år. Och sen är det ofta... Har det varit du som har avslutat eller? Ja, men det går ju liksom inte. Det fattar man ju. Ja. Och då har du inte träffat rätt heller. Nej, precis. Det handlar ju bara om det. Ja. Det handlar inte om dig. Det handlar om de Precis. Nej men... känner du, skulle du vilja ha någon liksom och dela vardagen med? Ja, fan. Jag är fan redo. Det är inget skämt. Nej. Alltså, Nej, jag förstår. Det är ju skönt ju. Vem blir det då? ja, det var jävligt intressant att veta. Ja. Det känns som att jag har fått en liten annan bild av fisket, samtidigt som jag har fått en fiskevän för livet under den här resan. Jag inser att fisket inte alltid måste vara en sport eller en tävling. Lars är ett tydligt exempel på att det är svårt med genvägar till stora gäddor. Och det krävs hårt arbete och mycket, mycket tid för att ta sig dit. Och en sak är säker, när det kommer till tid så kommer jag åtminstone ta med den för att fiska med Lars igen. Ja, fy fan Lars alltså. Vilken dag va? Ja, jag kämpar. Ja, jag har kämpat och jag lyckades ändå kroka en i stjärten. Mm. Det är få förunnat. Men du ska ha stort tack alltså. Det har varit en ära att få komma och träffa dig och det är väldigt kul att få lära känna dig som person. Framför allt. Men sen också liksom, det är allt du har pratat om under dagen här nu. Alla små grejer, småknep, hur du tänker. Jag är så glad att jag fick den möjligheten att få uppleva det. Jag hoppas att jag kommer tillbaka snart. Ja, men fan, vi måste ju ta revansch. Någon typ av revansch, ja. Ja, fan. Fiske är ju liksom... Ja, det är svårt att få på beställning. Ja, herregud. Alltså. Men vi har ju kämpat verkligen. Ja. Och vi har ju trott på det. Ja, herregud, hela dagen Som alltså. mentalpatienter. Stort tack Ge mig en alltså. kram, alltså. Ja, absolut. Jag är jätteglad över det här. Det är men så himla svinkul kul. har det varit, verkligen. Men jag kommer absolut tillbaka. Ja. Det blir revansch Ja, vi kör imorgon snarast. Imorgon igen. Jag måste bara ringa hem och kolla om det... Ja, jag kan ringa annars. Förklara läget. Det vore ju fantastiskt Förklara läget. om du skulle ringa till henne och säga men kidsen, Lars. Mm. Ja. Fy fan.